Den här sommaren har jag och mina bästa kompisar Pernilla och Sofia bjudit på fest hemma hos mig. Men jag gjorde alltså konferensen i kabaré. Det är ju fantastiskt. Nej, fantastiskt var det inte. Med spännande gäster. Så jag säger det utan att tveka. Stad i ljus. Men vad är det för ett jävla fuck up? Och jag försöker, och de är så, jag kan inte texten. Välkommen till Fest hos Bindefeld, hemma hos mig alltså. Premiär torsdag 8:00 på Kanal 5.